Det som driver mig är att jag vill göra skillnad för mina patienter. Våra patienters problem speglar den kliniska verkligheten och de utmaningar vi möter som klinikveterinärer i vardagen. Att vara engagerad i klinisk forskning och i patienter kräver både tid och kraft. Men det är mötet med patienten som vi konfronteras med de medicinska problemen och samtidigt fundera vad vi kan lösa med hjälp av forskningen. Jag får energi av att se andra utvecklas och växa med uppgiften. Därför är det så fantastiskt att få jobba med undervisning oavsett om det gäller grundutbildning, forskarutbildning eller att coacha fram en kollega till sin specialistexamen. Jag heter Johan Bröjer och jag är professor i internmedicin för häst. Min forskning går ut på att förstå och hitta nya behandlingsmöjligheter för sjukdomen ekvint metabolt syndrom. Ekvint metabolt syndrom leder till att hästen får höga insulinnivåer efter utfodring. Och de här höga insulinnivåerna gör att hästen får den allvarliga sjukdomen FONG, som är en smärtsam tillstånd i hästens hovar. Normalt sett behandlar man den här sjukdomen genom att förändra utfodringen och förändra skötseln. Men det är inte alltid som det räcker, utan hästen kan fortfarande ha väldigt höga insulinnivåer efter utfodring. Och det kan då leda till att hästen får upprepade fånganfall och man kanske till och med tvingas avliva den här hästen. Vi har sedan en tid tillbaka börjat använda ett nytt humant diabetesläkemedel till hästar för att få ner insulinnivåerna efter utfodring. Och effekten av det här läkemedlet har varit dramatiska. Så att det här läkemedlet är verkligen en game changer. Så när vi avslutar det här forskningsprojektet om 2 år så kommer vi att ha nya behandlingsrekommendationer för hästar med ekvint metabolt syndrom. Och det kommer verkligen göra skillnad för de här hästarna. Och då har jag uppnått ett stort mål i livet.